Vad gör du? Jag vill inte vara en dräng och jag tänker definitivt inte vara dräng till dig. Sebastian. Yes? Du har brutit emot ett av budorden. Du sov inte ute i laggon. Det är bestämt att drängen och pigan ska sova i laggon. Därför så måste jag be dig att lämna farmen omedelbart. Du får gå och packa dina grejer och be dig av härifrån. Är det så? Vad är det med dem? De vet inte vad verklighet är helt enkelt. De lever i en fantasivärld.